Rainer Maria Rilke. Brev till en ung poet. Tredje brevet. Via Reggio, nära Pisa, Italien, den 23 april 1903. Ditt påskbrev gjorde mig väldigt glad, käre herrn, för det talade gott om dig, och ditt sätt att uttrycka dig kring Jakobsens stora konst visade att jag inte gjorde fel när jag förde ditt liv och dess många frågor till denna rika källa. Nu kommer Nils Lyne att öppna sig för dig. En bok med härlighet och djup. Ju oftare man läser den, desto starkare känner man att allting ryms i den. Allt ifrån livets mest fantastiska doft till den fulla, stora smaken hos dess tyngsta frukter. Det finns ingenting i den som inte har förståtts, omfattats, erfarits och insetts i minnets darrande eko. Ingen upplevelse är för marginell. Den minsta händelse utvecklar sig som ett öde, och ödet självt är som en underbar stor väv där varje tråd förs av en oändligt öm hand och placeras bredvid en annan och hålls upp av 100 andra. Du kommer att uppleva en stor lycka då du läser denna bok för första gången och kommer att gå igenom dess otaliga överraskningar som i en dröm. Men jag kan säga dig att man även vid upprepad läsning tar sig igenom dessa böcker med samma fascination, och att de inte förlorar något av sin underbara kraft och den förtrollning som första gången strömmar över läsaren. Man njuter bara mer och mer av dem, blir mer tacksam och på något sätt bättre och enklare i sitt seende, djupare i tron på livet och gladare och större som människa. Och senare måste du läsa den underbara boken om Marie Grubbes öde och längtan, och Jakobsens brev och dagbok och fragment, och slutligen hans dikter, som, även om de bara är halvdant översatta, lever i oändlig klang. Dessutom vill jag råda dig att vid tillfälle köpa den vackra samlade utgåvan av Jakobsens verk som innehåller allt detta. Den har utkommit i 3 band i bra översättning på Eugen Diedrichs förlag i Leipzig och kostar, tror jag, bara 5 eller 6 mark per band. Gällande din uppfattning om där borde det ha varit rosor, detta verk av sådan enastående elegans och form, så har du naturligtvis rätt, helt oantastligt rätt, gentemot den som har skrivit inledningen. Men låt mig nu genast be dig om en sak. Läs så lite konst- och litteraturkritik som möjligt. Det är aningen tendentiöst. Partiska åsikter som förstenats och blivit meningslösa i sitt livlösa härdande. Eller så är det kluriga ordspel där en åsikt vinner idag och en annan imorgon. Konstverk är oändligt ensamma, och ingenting når dem så lite som kritik. Bara kärlek kan gripa tag i dem, hålla om dem och göra dem rättvisa. Lita alltid på dig själv och din instinkt kontra varje sådan typ av analys, recension eller introduktion. Skulle du ändå ha fel, kommer ditt inre liv genom sitt naturliga växande att tids nog föra dig till andra insikter.
Låt ditt omdöme ha sin egen lugna, ostörda utveckling, som i likhet med varje framsteg måste komma djupt inifrån utan att tvingas fram eller påskyndas på något sätt. Allt handlar om detta. Att bära inom sig och sedan föda. Att låta varje intryck och begynnande känsla fullbordas helt i sig själv, i mörkret, i det outsägliga, omedvetna, bortom intellektets räckvidd. Och med tålamod och djup, ödmjukhet, invänta den stund då en ny klarhet föds. Endast detta är att leva konstnärligt, i sin förståelse och i skapandet. Detta kan inte mätas i tid. Ett år spelar ingen roll och 10 år är ingenting. Att vara konstnär innebär att aldrig räkna och beräkna, utan att mogna som trädet som inte driver på sin sav utan tillitsfullt står i vårstormarna utan rädsla för att sommaren inte skulle komma. Den kommer, men den kommer bara till de tålmodiga som lever som om evigheten låg framför dem, så obekymrat lugn och stor. Jag lär mig det dagligen, under smärtor jag är tacksam för. Tålamod är allt. Richard Demel. Min upplevelse av hans böcker, och för övrigt också av honom som människa, jag känner honom flyktigt, är att jag efter att ha hamnat på en av hans vackra sidor alltid är rädd för nästa, som kan förstöra allt igen och vända det älskvärda till något ovärdigt. Du har karakteriserat honom väl med orden brunstigt levande och diktande. Och den konstnärliga upplevelsen ligger ju i själva verket så oerhört nära den sexuella, så nära dess smärta och lust, att de båda fenomenen egentligen bara är olika former av en och samma längtan och lycka. Och om man istället för brunst fick säga kön i den stora, vida, rena betydelsen, fri från all synd som kyrkan av misstag har tillfört, så vore hans konst mycket stor och oändligt viktig. Hans poetiska kraft är stark som en urdrift, full av egna hänsynslösa rytmer, och bryter fram ur honom som berg. Men denna kraft verkar inte alltid helt äkta och fri från påser. Men det är ju också en av konstnärens tuffaste utmaningar. Hen måste alltid förbli omedveten, aningslös, gällande sina främsta dygder, för att inte ta ifrån dem deras naturlighet och orördhet. Och sedan när kraften som dundrar genom hans väsen kommer till könet, då finner den inte en så ren människa som den behövde. Istället för en helt mogen och ren könsvärld finner den en värld som inte är mänsklig utan bara manlig, full av brunst, rus och rastlöshet, och belastad med de gamla fördomar och den arrogans som mannen har vanställt kärleken med. Eftersom han bara älskar som en man och inte som en människa, finns det något trångt i hans könskänsla. Något vilt, aggressivt, tidsbundet, oevigt, vilket förminskar hans konst och gör den tvetydig och tvivelaktig. Den är inte fläckfri,
utan märkt av tiden och passionen, och lite av den kommer att bestå. Och så är det med nästan all konst. Trots det kan man glädja sig djupt åt det stora i hans konst, så länge man inte förlorar sig i den och blir en anhängare av den demelska världen, som är så oändligt full av ångest, otrohet och förvirring, och avlägsen från de verkliga ödena, vilka skapar mer lidande än dessa kortvariga eländen, men också mer möjlighet till storhet och mer mod till evigheten. Slutligen, gällande mina egna böcker, så skulle jag helst vilja skicka alla som på något vis skulle kunna glädja dig. Men jag är väldigt fattig och böckerna tillhör inte längre mig när de väl har publicerats. Jag kan inte ens köpa dem själv. Och som jag så ofta skulle vilja, ge dem till människor som skulle uppskatta dem. Därför skriver jag en lapp åt dig med titlarna och förlagen på mina senast utgivna böcker. De nyaste, totalt har jag nog publicerat 12 eller 13 stycken, och måste överlåta åt dig, käre herrn, att beställa en eller två av dem när du får möjlighet. Hos dig kommer mina böcker vara i goda händer. Allt gott. Din Rainer Maria Rilke. Fjärde brevet. Worpswede, nära Bremen, den 16 juli 1903. För ungefär 10 dagar sedan lämnade jag Paris, trött och ganska sjuk, och reste till ett nordligt land vars vidder och stillhet och himmel ska göra mig frisk igen. Men jag anlände mitt i ett ihållande regn, som först idag har börjat lätta en aning över det oupphörligt blåsande landet. Och jag utnyttjar denna första stund av ljus för att höra av mig till dig, kära herrn. Käraste herr Kappus, jag har låtit ett brev från dig ligga obesvarat under en längre tid. Inte för att jag skulle ha glömt det, tvärtom. Det var ett sånt brev som man läser om när man hittar det bland andra brev. Och jag upplevde dig som mycket närvarande i det. Det var brevet från den 2 maj. Du kommer säkert ihåg det. När jag läser det nu, i dessa vidders stora tystnad, blir jag rörd av din vackra känsla inför livet. Till och med mer än när jag var i Paris, där allt ekar och tonar ut annorlunda på grund av det ständiga oljudet som får allt att darra. Här, omgiven av ett enormt landskap, över vilket vindarna sveper in från haven, känner jag att ingen kan ge dig svar på de frågor och känslor som har eget liv i dig. För även de mest vältaliga famlar bland orden när orden ska förmedla det knappt hörbara och sägbara. Men trots det så tror jag inte att du kommer att förbli utan lösning om du vänder dig till sådana ting som mina ögon nu vilar sig på. Om du vänder dig till naturen, till det enkla i den, de små sakerna som nästan ingen ser och som så plötsligt kan bli stora och gränslösa. Om du hyser denna kärlek till det anspråkslösa och i all enkelhet försöker att som en tjänare vara nära det som tycks fattigt och vinna dess förtroende, då kommer allt att bli lättare för dig, mer enhetligt och på något sätt mer försonat. Inte i intellektet kanske,
Det hamnar förvånat efter. Men i ditt innersta medvetande, din innersta vakenhet och kunskap. Du är så ung. Allt ligger fortfarande framför dig. Och jag vill be dig, käre Herren, att ha tålamod med allt olöst i ditt hjärta. Och försöka att älska frågorna själva, som om de vore stängda rum eller böcker skrivna på främmande språk. Leta inte efter svaren som du inte kan få, för du skulle ändå inte kunna leva dem. Och poängen är att leva allt. Lev frågorna nu. Kanske kan du då någon dag i framtiden, gradvis, utan att du märker det, leva in i svaret. Kanske bär du inom dig förmågan att gestalta och forma som ett särskilt lycklig och rent sätt att leva. Förbered dig för det, men ta alltid emot det som kommer med stor tillit, och så länge det kommer ur din vilja, ur en inre nöd, så acceptera det och hata ingenting. Könet är svårt, ja, men de uppgifter som anförtrots oss är svåra. Nästan allt seriöst är svårt, och allt är seriöst. Om du bara medger det och lyckas inta ett helt eget förhållande till könet, opåverkat av normer och konventioner, grundat på din läggning och natur, på din erfarenhet och barndom och kraft, då behöver du inte längre vara orolig för att tappa bort dig själv och bli ovärdig det bästa du äger. Fysisk njutning är en sinnlig upplevelse, precis som det rena seendet eller den rena smaksensation som en underbar frukt fyller tungan med. Den är en stor, oändlig erfarenhet som ger oss en kunskap om världen, all kunskaps fullhet och glans. Och om vi tar emot den är det inte dåligt i sig. Problemet är bara att de flesta människor missbrukar och slösar bort denna erfarenhet och använder den som ett stimulerande medel mot tröttheten i sina liv, istället för att uppleva den som en samlande höjdpunkt. Människorna har ju till och med gjort ätandet till något annat. Nödvändighet å ena sidan, överflöd å andra. Har solkat ner klarheten i detta behov. Och på liknande sätt har alla de djupa, enkla behov i vilket livet förnyar sig blivit orena. Men den enskilda individen kan rena dem för sig själv och leva klart. Inte en beroende individ, men en självständig. Hon kan tänka på att allt det vackra hos djur och växter är en stilla, beständig form av kärlek och längtan. Och se att djuret, precis som växten, tålmodigt och villigt förenar sig och förökar sig och växer. Inte av fysisk lust eller nöd, utan för att de är underkastade nödvändigheter som är större än lust och nöd och mäktigare än vilja och motstånd. Och om bara människan kunde ta till sig detta mysterium som hela jorden genomsyras av på ett mer ödmjukt sätt och bära och uthärda det med större allvar och känna hur fruktansvärt tungt det är istället för att ta så lätt på det. Om hon kände större vördnad för sin egen fruktbarhet som är en och samma oavsett om den manifesterar sig andligt eller kroppsligt. För även det andliga skapandet har sina rötter i det fysiska, är av samma väsen som det och är egentligen bara en tystare
mer hänförd och evig upprepning av fysisk njutning. Tanken att vara en skapare, att alstra, att forma är ingenting om den inte hela tiden bekräftas och förverkligas i världen. Ingenting utan det tusenfaldiga samtycket från ting och djur. Och dess njutning är bara så obeskrivligt skön och rik för att den är full av nedärvda minnen av miljoners alstrande och födande. I en skapande tanke får tusen glömda kärleksnätter liv och fyller tanken med upprymdhet och höjd. Och de som ses i natten och flätas samman i pulserande njutning utför ett viktigt arbete och samlar sötma, djup och kraft till en framtida poets sång. En poet som en dag står upp och talar om obeskrivlig extas. Och de kallar på framtiden, och även om det är ett misstag och de omfamnar varandra i blindo, så kommer ändå framtiden, en ny människa, resa sig. Och på botten av den slump som tycks verka här, verkar den lag enligt vilken en stark, målmedveten sädescell forcerar sig fram till äggcellen som öppet möter den. Bli inte förvillad av ytorna. I djupen blir allt lag. Och de som lever mysteriet, felaktigt och dåligt, och om det, och det är det många som gör, går bara miste om det för egen del och lämnar ändå vidare det som ett slags förseglat brev utan att veta om det. Och bli inte förvirrad av hur många namn det finns och hur komplexa alla liv verkar. Kanske finns det överallt och alla ett stort moderskap som en gemensam längtan. Skönheten hos oskulden, en varelse som med dina träffande ord ännu inte har åstadkommit något, är moderskap som anar och förbereder sig, ängslas och längtar. Och moderns skönhet är aktivt moderskap, och hos den gamla kvinnan finns ett omfattande minne. Även hos mannen finns moderskap, uppfattar jag det som, både kroppsligt och andligt. Hans avlande är också ett slags födande, och ett födande är det när han skapar ur sitt innersta. Och kanske är könen mer lika än folk tror. Och världens stora förnyelse kommer kanske bestå i att man och kvinna, befriad från alla misstagna känslor och all olust, kommer att söka varandra, inte som motsatser, utan som syskon och grannar, och helt enkelt sluta sig samman som människor för att med allvar och tålamod gemensamt bära det tunga könet som de blivande, som de blivit tilldelade. Men allt som en dag kanske kommer vara möjligt för de flesta kan den ensamma individen redan nu förbereda och bygga med sina händer, vilka gör färre misstag. Därför, käre herrn, ska du älska din ensamhet och bära smärtan den orsakar med vackert klingande klagan. För de som står dig nära är långt borta, skriver du. Och det antyder att utrymmet runt dig håller på att vidgas. Och om det som är nära är långt borta, då är din vidd väldigt stor och redan bland stjärnorna. Var glad över denna tillväxt, som du ju inte kan dela med någon. Och var snäll mot dem som blir kvar. Var trygg och lugn inför dem. Plåga dem inte med din tvekan och skräm dem inte med din glädje, som de inte skulle kunna förstå.
Sök en enkel och sann känsla av gemenskap med dem som inte nödvändigtvis behöver förändras hur mycket du än utvecklas. Älska hos dem livet i en annan form än din och visa tolerans mot de gamla människorna vilka fruktar den ensamhet som du har tillit till. Undvik att tillföra bränsle till det drama som alltid håller relationerna spända mellan föräldrar och barn. Det tar mycket kraft från barnen och förtär föräldrarnas kärlek, vilken har en värmande effekt, även när den inte förstår. Be inte om råd från dem och räkna inte med förståelse. Men tro på en kärlek som förvaras åt dig som ett arv och lita på att det inom ramen för denna kärlek finns en kraft och en välsignelse som du aldrig behöver lämna, även för att gå mycket långt. Det är bra att du nu kommer ut i ett yrke som gör dig självständig och hänvisad till dig själv på alla sätt och vis. Ha tålamod. Vänta och se om ditt innersta känner sig begränsat av formen hos detta yrke. Jag anser att det är ett väldigt svårt och krävande yrke eftersom det är belastat med tunga konventioner och nästan inte lämnar något utrymme alls för en personlig uppfattning av dess uppgifter. Men din ensamhet kommer, även under de mest främmande omständigheter, att bli ett stöd och ett hem för dig. Och ur den kommer du att hitta alla vägar du kan tänkas behöva. Alla mina goda önskningar är redo att följa dig och min tillförsikt är med dig. Din Rainer Maria Rilke.